Så här är Västerås stad organiserat. Västerås verksamheter styrs politiskt av kommunfullmäktige. I Västerås kommunfullmäktige sitter 61 folkvalda politiker. Dessa väljs vart fjärde år. Kommunfullmäktige samlas en gång i månaden. De flesta politikerna i kommunfullmäktige är fritidspolitiker. De sköter alltså sina uppdrag vid sidan av sitt vanliga arbete. Vi kikar på en jämförelse med hur staten styrs. Då skulle man kunna säga att kommunfullmäktige blir kommunens riksdag. Kommunstyrelsen blir då regeringen. Men i kommunen är det i så fall fråga om en samlingsregering, eftersom företrädare för både majoriteten och oppositionen sitter i kommunstyrelsen. Kommunstyrelsen utses av kommunfullmäktige och består av 13 ledamöter. Kommunstyrelsen leder och samordnar allt arbete inom kommunen och ansvarar för kommunens ekonomi. Alla kommuner har i sin organisation nämnder. I Västerås kallas vissa nämnder för styrelser. Antalet nämnder och styrelser, det ser olika ut från kommun till kommun. Det är kommunfullmäktige i varje kommun som beslutar vilka nämnder som ska finnas. Och kommunfullmäktige väljer sedan ut de ledamöter som ska ingå i nämnderna och styrelserna. Deras uppdrag är att ansvara för det dagliga praktiska arbetet inom kommunen, förbereda ärenden som ska beslutas av kommunfullmäktige, genomföra det beslut som fattas i kommunfullmäktige. I styrelserna och nämnderna är det inte ledamöterna som utför det dagliga praktiska arbetet, utan det ger i sin tur uppgifterna till kommunens tjänstemän. Dessa arbetar i en rad olika förvaltningar. Och det är här som man hanterar till exempel byggnadslov, bevilja ekonomiskt bistånd eller att organisera äldreomsorgen. Vi ska ta och kika lite närmare på ett exempel. Ett förslag angående konst författas av en grupp politiker. De skriver en så kallad motion. Motionen innehåller 3 punkter. För att en motion ska kunna bearbetas av Västerås stads organisation så måste den först godkännas av kommunfullmäktige. Det här gäller alla motioner som lämnas in. Politikerna börjar därför med att skicka in, anmäla sin motion till kommunfullmäktige. Det kan även vara så att vissa motioner har hamnat hos statsledningen, men även de lämnas över till kommunfullmäktige. Här godkänner man nu politikernas motion för vidare bearbetning. Och nu skickas deras dokument vidare till statsledningen. Här väljer man en handläggare för motionen och sedan registreras den, diarieförs. Och det är först nu som politikernas förslag kan börja bearbetas av Västerås stad. Motionen hamnar nu hos kommunstyrelsen. Kommunstyrelsen måste nu lista ut vilka nämnder och vilka styrelser som kan komma att beröras av det som motionen handlar om. Sedan skickas motionen på remiss till dessa utvalda nämnder och styrelser. Nämnderna och styrelserna överlämnar i sin tur motionen till den
eller de tjänstemän på deras egna förvaltningar. Tjänstemännen på förvaltningarna är experter inom sina områden. De funderar på motionen och dess konsekvenser för just deras nämnd eller styrelses ansvarsområde. Så här gör man för att få till en så komplett analys av motionen och en så utförlig rekommendation som möjligt på hur man rent praktiskt skulle kunna möjliggöra motionen. Allt detta arbete bildar ett yttrande. Yttrandet vandrar nu tillbaka till nämnderna och styrelserna för ett beslut. Det beslutet skickas nu tillbaka till statsledningen. Här tar nu handläggaren hänsyn till alla de synpunkter som framkommit och formulerar ett förslag till beslut. Handläggaren skickar detta förslag över till kommunstyrelsen. Kommunstyrelsen avgör nu om förslaget är färdigbearbetat eller om ärendet behöver ytterligare analys. Om kommunstyrelsen anser att något saknas, ja då får ärendet vända tillbaka igen till nämnderna och styrelserna för ytterligare bearbetning. Men den här gången känner kommunstyrelsen sig nöjd med förslaget, så man godkänner att det nu får lämnas vidare till kommunfullmäktige. Motionen behandlas nu i kommunfullmäktige. Den eller de som författat motionen inleder debatten med att själva förklara sitt förslag. Efter det följer en debatt om innehållet i motionen och om förslaget som kommer från kommunstyrelsen. Valet för alla deltagare står nu mellan att godkänna, bifalla motionen, att avslå, det vill säga inte godkänna motionen, eller besluta att motionen inte föranleder någon åtgärd. Det betyder att kommunfullmäktige bedömer att det som motionen handlar om redan är något som Västerås stad påbörjat arbete med. Denna gång enas man i kommunfullmäktige om att bifalla, godkänna motionen. Och det är nu som arbetet med att omvandla motionen till verklighet kan börja. Ja, det här är fullmäktigesalen. Som ni just har sett så är vår vardag rätt så komplex. Det är inte bara en mängd människor inblandade, utan även en hel del verksamheter. Ja, faktum är att allas vår vardag berörs av våra verksamheter. Vi omsätter ungefär 7,7 miljarder kronor per år. 1,5 miljarder av dessa får kommunen genom avgifter, hyror, bidrag med mera. 6,2 miljarder kommer in till kommunen genom att vi alla betalar skatt. Och det här tillsammans blir då 7,7 miljarder. Och det är vad som behövs för att få allt detta att fungera. Vi tittar på det lite tydligare med lite tårta. Om vi nu tänker oss alla dessa pengar som en rund tårta, delar vi upp den i bitar så blir det kanske lättare att se vart alla pengar hamnar. Nästan hälften av pengarna går till våra skolor, förskolor och annan pedagogisk verksamhet. En nästan lika stor bit går till vård och omsorg. De här tre sista tårtbitarna, de ska ta hand om allt annat som kultur, museer, fritid, underhåll av gator,
fotbollsplaner, ishockeyrinkar, fixat in alla. Ja, och nu äter jag av tårtan.